Sancho. Jag tvättar graven. Ja, Oliver, jag hittade de handskarna, bebishandskarna. Gör du Jens också? Jens! De bidrar en loch, graven då. Och ja. Mycket mjukligt. Det är inte färden där, så jag ska vi då. Garten schaffe. Bis später. Und jetzt wird wieder gegraben. Okay, ska vi ta grenarna? Så, jetzt haben wir Krisebäume setzen. Har ni tittat på...